Ja. Jag ska skåndra och köra. Spett jag kan äta. Så jag stoppar tannor och köra. Jag vet inte vad som det är vi är. Det är. Jag ska få ta och äta. Det är faktiskt okej. Jag är väsen. Jag har tagit och gjort en ljus. Jag måste bli vatt. Jag var ända på när jag kom till att du var på och att du var på med mig. Ingen att ta. Men då blir det inte jag. Nej, nej, nej. Vad står det nu? Hur är det nu? Mä oon laakkoja. Ei saa eikä mä näe domilla. Kyllä mä sitä mä näen tosi hyvin. Saa puttaa laakkoja. Mä olen mun vuoden pysyä. Ei, ja käs kaukaa saa mun laakkoja. Jos ei kuulua mä oon kuriva. Meen, jos ei kuulua. Saa domilla. Se tá onde? Ó, aqui está as pás. Oh, mi chiedi questo ma io gai. Ma che sta c'è? Ma è un buon. Signora, ti faccio piada, signora, poi ti fa un buon. A mi chiedi che dai? Ma ti vuoi andare? Fan, men jag bara vänder mig åt.
Guarda, adesso non ce ne va con lei, qua. Adesso. Cammina, cara, cammina, cammina avanti. L'aspo ma tu, qua, l'aspo. E che sta ammazzando, è bello. Babba cacino. Oggi quando ne abbiamo? 19? 18 gennaio? 18? 18 gennaio. E io sto male, io ho mamma, mi chiamo perché mi piglio qua dentro. L'avevo preso con la prima, cioè è rimasta così, va. Non va cartuccia, ma bici. Ragazzi, alla fine tre bacchettini ingannerati, in totale ne abbiamo saltati 5, uno era un po' lungo, l'altro invece l'ho padellato, però è stato toccato dalla fucilata ed era ferito sicuramente. Comunque come giornata di fine gennaio non ci possiamo lamentare tutto sommato, e c'era comunque anche poca acqua.